Nå er det ferie 2023. Alderpakka som vanlig, Defender er fullpakka helt til taket. Og så Toren skal til Trelleborg. Og ferie over til Polen. Det som skjedde når vi spiste lunsj, at plutselig vi fant ut et dieselfilter sprakk på Defender. Der Gunnar tatt ut filter og satt på sånne posen, og det leker som bare det. Så er vi i Göteborg for å finne varsta. Vi får se. Det kanskje de har der. Ja, det regner noe de har. Forhåpningsvis. Se ut gjennom båtruta. Okay. Nei, den tettet seg igjen, så stopper vi og sjekker det her, så viser vi så at det er full av diesel. Så jeg tror at det ser ut som diesel, det er det som sitter bak i skjermen, vet du? Ja, så det blir det veldig. Vi har det som fikk det. Brønt fremhånd, så det er en hundepåse utenom, og så har vi kjørt noe fra Munkedal, inn. Ja. Ja, det er godt. Nå har jeg bare brukt en halv tank med diesel. Kanske var stor ute med den och ska byta det för jag ska med färja in och träna. Ja. Är det något där nu då? Är det bara filter och sånt där? Ja, du ser ju det är i bonna filter men det är lite vanskligt med diesel och lower plate eller något. Jag tänker om du vill att du byter det också eller ja. Jag håller inte klass eller inte så gott av personal just nu. Ja. Jag tror det var egentligen att byta det själv, men jag kan tänka på gjort det på värsta, för att jag vet att de har en tendens att spräcka hålet av noen när det är läst. Ja, om det är någon anslutning eller någonting runt omkring som är... Ja, jag har sett det på forumtiden att det är lite att spräcka där, så det kan gärna vara det. Det är bara frågan om det är diesel. Ja, den är norskreggen misstänker jag, eller? Mm. Är den norskregistrerad bilen, ja, eller? Ja. I värsta fall så lyckas jag skruva av och se om det är spräckt eller vad det är, för då måste jag nog på... Och vi ska se att vi ska komma färga till den vi går. Så nu kan du testa, slå på tändningen. Inte starta. Bara slå på tändningen. Det här var lite spännande. Den här jag köpte i 2003 och så har den inte gått med en 200 000 kilometer. Den har stor skärm. Den har stor. Och
måste göra det en gång till. Mm, en gång till. Da har vi vært på tre bilvarsler, og så fikk vi endelig ordnet det. Bortkastet, ja, 2 timer, men nå kan vi fortsette.